Där bilen släpp fältet i V64 inledningen Haglunds potatislopp. Invändigt storfavoriten ett Star Advisor Jolie. Som enkelt behåller ledningen framåt först i andra spår 4 Billy Flynn. Där bakom följer nummer 2 Dreams Take Time. Allra sist i fältet nummer 6 Heavy Sound. Då har vi lite körning där framme mellan ett Star Advisor Jolie och utvändiga 4 Billy Flynn. När vi strax går ur den första svängen med nummer 1 Star Advisor Jolie i ledningen ner där bakom nu nummer 4 Billy Flynn. 500 meter på kilometertiden 11,0. Kort lucka till tredje hästen 2 Dreams Take Time som fjärde följer 6 Heavy Sound. Så ser det ut med 2 varv kvar. Storfavoriten 1 Star Advisor Jolie i ledningen följd av 4 Billy Flynn. Sedan 2 Dreams Take Time, 6 Heavy Sound. 500 meter. Med nummer 1 Star Advisor Jolie i ledningen som kommer till den passeringen på kilometertiden 15,4. Då går vi ut på slutrundan här i V64:s första avdelning med nummer 1 Star Advisor Jolie i ledningen följd av 4 Billy Flynn. Fram i rygg på den är nu nummer 2 Dreams Take Time, allra sist allt jämt nummer 6 Heavy Sound. ...800 meter kvar med nummer 1 Star Advisor Jolie i ledningen följd av 4 Billy Flynn. Sedan 2 Dreams Take Time och ut i andra spår där bakom nu nummer 6 Heavy Sound. Nummer 1 Star Advisor Jolie passerar 2 varv på kilometertiden 15,5. Har nu 4 Billy Flynn snett utvändigt fram, 2 utvändigt då nummer 6 Heavy Sound. Vi har dem inne i slutsvängen, mindre än 500 meter kvar. Det är längdens ledning där framme för den stora favoriten 1 Star Advisor Jolie. Har 4 Billy Flynn snett utvändigt. I andra utvändigt nummer 6 Heavy Sound. 300 meter kvar. Nummer 1 Star Advisor Jolie leder följd av 4 Billy Flynn och en nu attackerande 6 Heavy Sound som kommer i tredje spår med mindre än 200 meter kvar. Tar upp jakten på 1 Star Advisor Jolie. 1 Star Advisor Jolie, här kommer 6 Heavy Sound. Nummer 6 Heavy Sound upp utvändigt om 1 Star Advisor Jolie och förbi. Vi inleder V64 med 6 Heavy Sound.